Var det kul? Titta, ska jag köpa dig. Vad läppig. Jäk. Vad kul. Vad är det? Ja, vad är det för någonting? Spindel. Är det spindel? I toaletten. Vill du prova att kasta? Vill du prova att kasta, Felix? Ja, va? Ja. Jag bara kasta. Jag ska få upp dörren. Nej. Måste köpa med blå. Vill du ha en blå? Ja. Gud, vilken äcklig grej. Det var mitt. Ja, vad är det för